berätta att vi skulle ha en båt som åkte ner i och slog sönder is. Sen när vi skulle filma den grejen, då var isen borta. Så då fick vi åka ut så här och så här, leta efter isflak längs hela älven. Vi hade en sån boxerbåt som så här boxerade små isflak dit där vi skulle spela in. Ganska roligt. Ja, lite extra. Ja, man letar isflak. Det kan inte vara den vanligaste arbetsuppgiften man har. Det är riktigt macho också, vet du. Vi har ett där borta. Hitta stora bra isflak. Ja. Vad har varit den största utmaningen med rollen som Eskils pappa? Den största utmaningen har väl varit att få det som vanligt att se naturligt ut på filmen, vad man ska, hur man säger repliken och att man gör någonting samtidigt. Att den här fysiska och psykiska kontakten med sonen där, att den verkar trovärdig sådär. Det var viktigt att vi kände varandra bra innan vi började inspelningen, så vi försökte sådär, göra lite bonding ute på stan och åka karuseller och spela bowling sådär, så att det skulle se naturligt ut att vi var sådär, kompisar på riktigt, jag och sonen. Ja, nej, lyckades bra med det. Ja, tack. Ja, jag tycker att det är en rolig film på det sättet, för att den är både, dels är den har många, den är lite fantasifull och vackert filmad på ett vis, men så finns det också en ton, jag speciellt tycker jag lite grann i pojken som i mina scener, att det är lite så här socialrealistisk ton, det är lite så här lite grått där i köket och att det är lite... Det är lite ovanligt för en typ familjebarnfilm att vara sådär, ofta kan spelstilen vara lite förhöjd och kanske att, jag tycker den här fin, det är bra för att vara en barnfilm att den ändå vågar vara så allvarlig. Mm. Och att tonen i dialogen är ganska realistisk ändå, att det är, för ofta när man gör barnfilm så kan det vara lite mer teatralt eller att karaktären är lite mer uppskruvad och knasiga och alla de vuxna liksom ska hela tiden vara knasiga vuxna. Det här känns det på riktigt. Det är fint. Nej, de tar ju upp realistiska problem som dyker upp och ändå är det en trevlig barnfilm. Även men det är en ganska speciell kombination då. Att ha den tonen i en sån typ av film. Mm. Hur känns det att den har ju tagit hem pris för bästa barnfilm i Europa? Ja, det är ju underbart. Jag vet inte riktigt det där. Alltså, jag tycker bästa barnfilm i Europa, det var så här, nu är vi det. Ja. Den tog sig hem väldigt bra igår också i salongen. Ja. Det var lite vajsing med ljudet där bara, det var synd tyckte jag. Ja, i början där. Det var ju basregistret och mellanregistret i förstärkaren som hade försvunnit, så man hörde bara diskanten. Då var man lite besviken, så här, fan jag vill ha den här tunga Persbrandsrösten, så lät man som en jävla diskantrobot istället. Precis. Men det blev bättre sen efter halva. Ja, jag har tagit igen det nu. Lärt sig av sina misstag nu till när de går upp på bio för allmänheten. Ja, jag tror inte kritikerna var där igår heller. Utan nej, pressvisningen var tidigare i veckan. Ja, hoppas att ljudet funkar den gången. Ja. Kommer det bli någon uppföljning av tv-serien 30 grader som du var med i? Alltså, jag träffade de där producenterna alltså, i olika sammanhang och det finns ett intresse och jag tror att de jobbar på det och det är säkert på gång, men det är som alltid i filmvärlden så vet man aldrig förrän det ska vara så mycket som ska till, vet, finansiering och så det, i så fall blir det ju säkert några år framåt. Mm. Jag har själv sagt till dem att det skulle vara grymt om man gjorde samma karaktär fast att det var i Sverige den här gången, kanske att thailändarna kom hit, det skulle kännas som en naturlig fortsättning. Men att göra den nere i Thailand, alltså nu, det är gjort känns det som. Mm. Kan du berätta något roligt från inspelningen av 30 grader? Ja, något roligt där alltså. Alltså hela Thailand eller det där Phuket där vi var, det är ju ett helt sjukt ställe. Det är som ett rostigt tivoli. Alltså det är både så här lyx och sen så är det misär på sidan om. Man kan gå in i typ, vi bodde på ett hotell som har så här murar, så tittar man lite över muren med sin dry martini, man står vid en pool och då ser man så här burmesiska så här byggnadsarbetare som sitter och grillar typ så här råttor över en eld för att
de så här ska bygga upp ett annat lyxhotell på sidan om. Och, mm. vet, när man går ut från den där, ska ner till stranden, då får man gå igenom, typ så här, bli jagad av hundar. Och, alltså det är en jädra blandning av, det mm. känns lite som Klondike. Alltså när man bygger upp Amerika, att man ska... Så att det är väldigt fascinerande miljö. Oerhört vackert, men också oerhört skitigt. Och, alltså man, som svensk är man helt ovan vid att se de där glappen. Liksom. Mm. Jag vet inte om du har varit i Thailand. Nej, inte än. Hoppas på att komma dit någon. Ja, men det är helt speciellt alltså. Mm. Sist hur vi intervjuade dig så höll du på en hel del med teater. Hur ser det ut på den fronten? Ja, det är mycket teater alltså. Jag jobbar ju fast anställd på Dramaten. Så att, vad är det för nu är jag med i en föreställning där Örjan Ramberg, den gamla legendaren, spelar huvudrollen. Det är samhällets stöttepelare av Henrik Ibsen. Okej. Den är regisserad för en filmintresserad publik, så är den är regisserad av Gunnel Lindblom. Och hon är en av Bergmans stora aktriser så att säga. Mm. Jag frågade henne så här på skolan, ja men vilka Bergman-filmer har du varit med i? Hon bara började, ja jag började med Sjunde inseglet, sen var det Smultronstället och sen var det Jungfrukällan och så. Alltså, det var filmhistoria alltihop. Mm. Fantastisk skådespelerska. Sist du intervjuade dig så jobbade du en hel del med egna manus. Mm, det gör jag fortfarande. Och jag har som några projekt som jag som har i olika faser då. Mm. Något. Alltså, men filmbranschen är förrädisk. Det kan vara så att man har ett produktionsbolag som tror på ens idé. Sen helt plötsligt så har det hänt någonting. Ja, någon film kostade för mycket, så säger de till dig så här, ah, nu har vi inte råd att satsa på den här längre. Så, här, så blir man utkastad därifrån och så får man försöka hitta något nytt produktionsbolag. Då. Så att, det är inget du kan avslöja? Inget jag kan avslöja, men det finns, jag håller på att försöka få till en uppföljare på Cops-filmen. Mm. Så här, men det har också varit lite samma sak. Så det finns ett stort intresse, men det var SFI som inte var intresserade också mm. en gång. Så att de kanske tyckte de var för kommersiella, jag vet inte. Men, det hade varit roligt att se. Ja, alltså jag tror inte de fattar hur många människor som skulle vilja se den här filmen riktigt. För att, alltså jag är den enda, alltså Benedict Cop är den de flesta gillar. Mm. Så att när man, jag får ju liksom varje dag så här, vad fan, det kommer uppföljaren. Så vi måste se när han jonglerar med sina pistoler igen. Mm. Så att, jag menar, man skulle ha 1 miljon besökare bara liksom helt mm. gratis. Alltså utan att filmen ens behövde vara bra, känns det som. Sen kan man göra en bra film dessutom. Mm. Så att man har ju ett läge där. Alltså man, jag menar, är det någon film som ska ha en uppföljare så tycker jag det är den. Liksom. Jag menar, kan man göra 17 Johan Falk så kan man fan göra en Benedict Cop the Movie. Liksom. Eller 3 Göta kanal. Jag menar, Benedict Cop the Movie, det hade liksom varit... Det hade varit. Du får starta namninsamling på nätet. Ja, jag tänkte också så här, man går ut så här till alla poliser och vet att de... att de får göra sån fundraising i polishusen. Crowdsourca filmen. Nej, men visst kan man göra sånt att man... Det finns projekt som börjar med att allmänheten så här lägger varsin krona. Ja, jag har ju finska filmen Iron Sky. Om nazister på månen. Sci-fi film. Men den blev sponsrad. De drog in allt av pengarna på nätet. Cool. Eftersom så många ville. Men var det vilket nät? Alltså, la de själv ut någon hemsida? De la ut hemsida och... Man kunde sätta in pengar. Precis. För så många tillräckligt. Fick man någon del i filmen vinsten då? Eller? Jag tror de hade olika steg. Ju mer du donerat, donerade du tillräckligt kunde du typ få synas mer som statist i filmen. Eller så fick du liksom, beroende på hur mycket. Så det kanske vore något för Benny the Cop. Ja, varför inte? Det är värt att testa. Ja. Tidigare tipsar du om Det regnar alltid i Provence, Se mig och I andras ögon. Mm. Har du sett några andra bra filmer på sistone? Så jag försöker kolla ganska mycket på film. Jag kollar både på typ hemma bio eller man ska säga. Mm. Men också på riktig bio. Det är ganska brett. Amor, så är den där Haneke. Mm. Och sen har jag sett... Det var den jag kom på just nu. Mm. Nej, jag tyckte den var helt okej. Ja, den var helt okej. Och så.